Jag heter Daniela och har precis börjat en doktorandtjänst här på Institutionen för naturgeografi. Och idag så uppmärksammar vi biologiska mångfaldens dag. Och vi vet ganska mycket om arter som lever i sådana här gräsmarker, om växter och insekter. Men när det kommer till under ytan så har vi nästan okänd värld här för oss. Vad har vi för mikroorganismer, svampar och bakterier som lever bredvid de här ötterna i marken? Vad har de för roll i att få gräsmarker i Sverige att bli mer resilienta mot torka? Och hur kan ötter lagra upp mer kol från atmosfären? Det är jättemycket som biologisk mångfald kan säga oss om det.